Incheckning med problem. Hej, jag vill checka in till mitt flyg. Hej, lägg väskan på vågen. Okej, jag hoppas det är okej idag. Den är 2 kilo över gränsen. Bara 2. Kanske kan du hjälpa mig. Förlåt, reglerna är tydliga. Kan jag lägga något i fickorna? Ja, eller ta ut något ur väskan. Okej, jag tar ut den här stora boken. Prova vågen igen nu. Varsågod. Är det bättre? Ja, nu är vikten okej. Bra. Kan jag få en plats vid fönstret? Låt mig kolla din biljett. Jag gillar att se moln och himmel. Din biljett har en plats i mitten. Kan du ändra den idag? Förlåt, flyget är fullt. Så inget fönster för mig. Nej, platserna är som på biljetten. Okej, reglerna vinner igen idag. Här är ditt boardingkort. Tack. Min väska är lätt nu. Och ditt säte är klart. Inte den jag vill ha, men det går bra. Ha en bra flygresa. Tack. Jag ska läsa mindre nästa gång. Det låter som en bra plan. Tidig incheckning. Hej, jag är här för mitt rum idag. Välkommen. Ditt rum är inte klart nu. Jag kom 9:00 i morse. Incheckning är 2:00. Förlåt. Kan jag lämna mina väskor här? Ja, vi kan förvara dem här. Det hjälper mycket, tack. Vill du gå och äta frukost nu? Ja, jag åt inte på vägen. Caféet är öppet på bottenvåningen. Kan jag få wifi nu? Ja, här är nätverket och koden. Bra, jag behöver skicka ett meddelande. Lobbyn har stolar och lugnt ljus. Kan jag vänta där efter frukost? Ja, vi ringer dig när det är klart. Hur lång tid tar det ungefär? Kanske 1 timme, kanske lite mer. Okej, jag går och tittar på staden. Det är en bra plan för morgonen. Håll mina väskor säkra här. Självklart, de har en lapp nu. Tack för hjälpen idag. Varsågod, ha det bra. Jag kommer tillbaka före 2. Vi har din nyckel då. Bra, jag känner mig lugn nu. Ha en god frukost och en trevlig promenad. Rolig prutning på marknaden. Oj, wow! Den här vasen är så fin. Ja, mycket sällsynt från gamla tider. Gamla tider. Som förra veckan. Nej, mycket gammal, som i en historiebok. Den luktar fortfarande som ny färg. Det är en speciell gammal lukt. Priset är för högt för mig. Det är ett lågt pris, jag förlorar redan pengar. Det säger du väldigt snabbt. Jag har 7 barn, alltid hungriga. 7. Är de riktiga eller är det bara sagor? Helt riktiga, de äter som lejon. Kanske går jag till en annan butik. Vänta, mina barn kommer gråta ikväll. De gråter nog ändå, tror jag. Okej, jag ger bättre pris nu. Ser fortfarande ut som ett turistpris.
Titta, färgen passar dina ögon perfekt. Bra försök, men det är fortfarande dyrt. Jag lägger till ett armband. Mycket tur. Tur för mig eller för dig? För båda, men mer för dig. Lägre pris så tror jag dig. Du prutar som min fru. Det betyder att jag vinner. Okej, sista pris. Jag ger upp. Okej! Jag tar vasen och armbandet. Ta armbandet gratis. Barnen är hungriga ändå. Säg 10 barn nästa gång. Ja, affären måste växa snabbt. Beställa mat med allergi. Hej, jag vill beställa mat. Hej, vad vill du ha idag? Jag har allergi så jag måste fråga. Det är okej, fråga på. Har steken lök i sig? Ja, den har lite lök. Ta bort löken, tack. Inga problem, vi fixar det. Kan jag byta tillbehör också? Ja, du kan ta ris eller potatis. Och jag tar ris, ingen smör, tack. Okej, ris utan smör. Hur vill du ha steken? Rå, medium eller genomstekt. Medium, tack, inte för röd. Medium är bra. Har salladen ost? Ja, den har ost på. Ta bort osten, tack. Okej, ingen ost på salladen. Förlåt för många frågor. Det är lugnt. Hälsa är viktigt. Säg till köket om min allergi. Ja, jag säger det nu. Tack, jag känner mig lugnare. Varsågod, maten kommer snart. Bra, jag vill ha säker mat idag. Smaklig måltid. Köpa ett resekort. Hej, jag vill köpa ett resekort. Hej! För vilka zoner behöver du det? Jag tror 2 zoner, kanske 3. Var åker du i staden? Jag åker till jobbet i zon 3. Då behöver du 3 zoner. Hur länge gäller kortet? Det gäller i en månad. Kan jag använda det på buss och tåg? Ja, på buss, tåg och tunnelbana. Jag ser ett familjekort här. Ja, det är billigare än ett enkelkort. Varför är det billigare? 2 personer kan använda det tillsammans. Men jag reser ensam oftast. Du kan ändå köpa det och spara pengar. Det låter konstigt, men bra. Reglerna är enkla. Oroa dig inte. När börjar kortet gälla? Det börjar gälla när du använder det första gången. Okej, jag vill ha 3 zoner i en månad. Vill du ha familjekort eller enkelkort? Familjekort, om det är billigare. Bra val. Det sparar lite pengar. Ditt hår är väldigt ljust idag. Tack, det gör folk glada. Här är mitt kort, jag betalar nu. Tack. Här är ditt resekort. Bilen har en buckla. Hej, jag vill hyra den här bilen. Hej,
Vi kollar den tillsammans. Jag ser en buckla på dörren här. Du har rätt. Den står inte i papperet. Jag vill inte betala för det. Självklart, jag skriver det nu. Ta en bild av den, tack. Ja, jag tar en och en till. Hur är det med försäkring? Försäkring ingår i priset idag. Täcker den bucklor och repor? Ja, den täcker små skador. Okej, nu kan vi skriva på. Vi testar att starta bilen. Bilen startar inte alls. Oj, det är inte bra, förlåt. Jag behöver en bil som fungerar idag. Jag kan ge dig en annan bil. Jag behöver en större bil för mina väskor. Jag har en större till samma pris. Har den också försäkring? Ja, samma försäkring. Kolla den med mig först. Självklart, vi tittar på den nu. Om den startar är jag glad. Den startar, jag lovar. Tack för hjälpen. Varsågod, nu går vi. Den gömda platsen. Hej. Kan du hjälpa mig? Hej. Ja, jag kan hjälpa dig. Jag letar efter ett litet gammalt torn. Min mobil visar det inte. Ja. Min karta visar bara butiker. Tornet finns, men det är gömt. Hur går jag dit härifrån? Gå rakt fram till den blå bron. Bron nära busshållplatsen. Ja, sedan sväng vänster vid bageriet. Okej, vänster vid bageriet. Gå sedan 2 kvarter till parken. Ska jag gå genom parken eller runt? Gå in och följ den lilla stigen. Är tornet stort eller litet? Det är litet men mycket gammalt. Hur lång tid tar det att gå? Ungefär 10 minuter härifrån. Jag gillar att ta bilder på vägen. Då kanske 15 minuter. Går många dit? Nej, inte många. Det är lugnt. Jag gillar lugna platser mycket. Då kommer du gilla tornet. Tack för hjälpen idag. Varsågod. Ha en trevlig promenad. Det ska jag. Ha en bra dag. Detsamma. Lycka till! Medicinsk hjälp för en turist. Hjälp! Mitt ben bränner. Stopp! Gnugga inte nu. Det gör så ont. Vad är det? Det är en manet. Var lugn. Jag försöker ta bort det med sand. Nej, det blir värre. Sluta nu. Varför gör det så ont? Giftet går djupare när du gnuggar. Jag är rädd. Jag känner mig konstig. Är du allergisk mot något? Jag vet inte. Kanske inte. Andas lugnt, jag hjälper dig. Vad gör du nu? Jag sköljer med havsvatten. Inte färskt vatten. Nej, färskt vatten är inte bra här. Jag såg den. Den såg så fin ut. Fin, men inte att röra. Jag lärde mig för sent.
Nästa gång titta men rör inte. Det gör fortfarande ont. Det blir bättre snart, vänta. Tack för att du hjälper mig. Det är mitt jobb, du är trygg. Jag mår lite bättre nu. Bra, gå inte i vattnet idag. Jag håller mig borta nu. Bra val, vila och ta det lugnt. Ingen mer fin manet för mig. Ja, bara säker badning nästa gång. Kortet fungerar inte. Hej, jag vill betala för det här. Okej, lägg kortet här. Okej, jag försöker nu. Skärmen säger att kortet inte fungerar. Det är konstigt. Det fungerade i morse. Kanske finns det inga pengar på det. Jag tror det finns pengar, jag är säker. Du kan försöka igen. Ibland funkar det. Jag försöker en gång till, vänta. Skärmen säger samma igen. Kan jag prova ett annat kort? Ja, prova det andra. Okej, jag provar och jag hoppas det funkar. Det gick inte heller. Förlåt. Kan jag betala med mobilen? Ja, vi kan prova mobilen också. Här är den, jag håller den mot skärmen. Nej, mobilen fungerar inte heller. Oj nej, jag har inga kontanter. Du kan ringa någon som kan hjälpa. Jag ringer min vän nu. Ta det lugnt. Jag väntar här. Han kan komma med kontanter om 10 minuter. Det är okej. Jag sparar dina saker. Tack och förlåt för besväret. Det är okej. Sånt händer. Jag är snart tillbaka med pengar. Bra, vi ses snart. Kampen med handbagaget. Hej, det här är en liten väska, jag lovar. Lägg den i mätboxen. Den passar om den inte andas. Boxen andas inte heller. Väskan är stor idag på grund av regn. Här inne är det torrt. Jag kan ta på mig 5 jackor. Du har redan 3 på dig. 1 till, 2 till. Se, nu är jag smal. Väskan är fortfarande för stor. Jag har en linjal. Linjaler är blyga. Min väska är modig. Försök lägga den i boxen. Kanske med knät och lite olja. Ingen olja här, bara regler. Okej, jag trycker. Du tittar bort. Jag tittar och räknar. Den är nästan inne, bara ett hörn kvar. Hörnet är inte litet. Det är bara en liten handväska. Boxen säger nej, tydligt. Kan jag lägga skorna i min hatt? Hattar är inte väskor. Okej, jag tar ut en bok och en jacka. Tack, försök igen. Titta, nu går den in och ler. Ja, nu passar den. Bra jobbat. Ser du, den var liten hela tiden. Ha en bra resa och andas igen.